Tisdag den 20 oktober. Nu är den stora frågan. Fungerar hissen? Är det klart? Japp, det är klart. Plan 4. Plan 0. Plan 4. Lysningen är på. Jag kan ta en titt uppåt. Där nere istället. Helt nya dörrar. Ny teknik. Den är ny sån där lapp. Den där är lite fulan tycker jag. De gör nog det sen så småningom. Plan 0. Samma korg som förut. Plan 4. Ny tröskel och gammal.
Det luktar nytt här inne. Och... nej. Kanske bara justeras lite där med dörrarna, men annars funkar det bra. Golvet är bytt här inne. Det är där som luktar nytt. Så jag hoppas att städbolag städar väggarna här. Alltså att någon monterar in en ny spegel så här är toppen allting. Här ser man den gamla panelen. Borde skruvas fast bättre. Vi stannar på trean. Jag ser inte mycket. Så ser knappen ut här. Snyggt att de inte satt någon sån här utanpåliggande tjock panel här. Plan 0. Nu ska vi lyssna på maskin. Ställa kameran. Där.
tag sänder iväg den. Så får den komma ner igen och sen avslutar vi videon. Jag ska gå tillbaka om en stund, för jag misstänker att montörerna kommer hit och ska kanske göra någon fin justering och sånt där. Jag ska kolla om jag kan få maskinrumstitt. Men det är inte någonting som är säkert. Och ja, hej så länge. Jag var tvungen att gå och äta lite lunch här emellan, men nu har de varit här redan och hämta allting. Så tyvärr så blev det ingen titt på maskinrummet, men det ser ju ut som ett vanligt hydraulmaskinrum, så det är väl inte så mycket att se egentligen. Det skulle vara mer intressant att se en originell OTIS-hiss. Det kanske blir möjligt i framtiden vid någon framtida modernisering av de resterande tre hissarna som finns kvar. Men låt oss ha några bonusturer i den här. Ska även ta impact cam, tänkte jag. Driftmässigt så blev det mycket, mycket stabilare efter moderniseringen. Det är som en dröm att åka i den. Plan 0. De gamla OTIS-hissarna här i huset är ju väldigt stötiga och ryckiga. Men den här är riktigt fin. Den är ganska hoppig fortfarande. Men det har ju inte med hydrauliken att göra. Kolla på dörrarna när de öppnas och stängs här. Plan 4. Måste
också ett riktigt lyft för de som bor här. Och en hiss som de kan lita på. För det här är ett väldigt driftsäkert och fint system. Det är fint att Midrock har börjat köpa ett Hydroware. För det är ett väldigt bra köp tycker jag. Nu ska vi lyssna från utsidan hur mycket man hör på översta våningen. Tyvärr gjorde jag inte det när hissen var i gammalt skick, men det hördes ganska mycket. Rösten kanske borde sänka lite grann, men samtidigt är det lyhört. Jag tycker inte den... Den pratar inte så högt ändå, så att... Så det är väldigt få som vet att hissen är igångsatt. De flesta tar trapporna. Han har så tryck på nu så vi ska låta dem få åka. Var någon som ville kolla om den fungerade. Alltså folk, det var någon som tryckte ner den och kollade för att de hörde att hissen gick, så jag tror att personen i fråga tryckte ner den för att se om den fungerade. De flesta vet som sagt nog inte att hissen funkar, för det är bara någon timme sedan de satte igång den. Plan 0. Tar vi en packscan. Nu var det någon som tryckte upp oss. Plan 1. Hallå. Gå som en klocka. Ja, vad bra. Mjukt och fint. Ja.
Gör ett nytt försök med impactkammen. Plan 0. Plan 4. Plan 0. Åk upp till ettan igen. Plan 1. Nu åker vi ner och avslutar videon. Det här att jag åkte upp till ytan igen var för att när hissen lyfte, alltså när man åker uppåt, så kommer jag åt den här så att det small till, så att jag ville att ni skulle få höra ett, alltså en uppstart utan att det small till. Oh ja. Plan 0. Och nu kan vi även säga att hissen är provkörd av mig. Säkert närmare 10 gånger upp och ner. Jag vill passa på att ge Idrock Elektro en tummen upp efter ett bra arbete. Den är godkänd och krånglar ingenting. Inte en minsta grej krånglar. Så att det har de gjort fint, tycker jag. Men nu är det verkligen that's it. Och tack för att ni tittade.